Här, YOLO, och så bara. Ingen här, ingen här, ingen här. Nej, vi dricker fram kniven, springer, springer. Slice där i luften. Lite pizza, lite pepperoni. Fram kniven igen, bara. Ingen här, ingen här. Där var en snubbe. Han död. Oh my fucking god, actually ranked up to fucking global. Oh my fucking god. 2300 fucking hours and I'm fucking global. Yes! Ken! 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 Kolla! Kekonen! Kolla! Yes! Fuck! Yes! Äntligen! Så jävla skönt! Äntligen! Ken! Global Ken! Global! Oh my god! Oh my fucking god! Jag tror jag dör alltså. Boys! Boys! What the fuck? What the fuck? Tagga D-Rag, tagga fuskare 24-7, alltså fucking wow!